Gott att få vara med er på det här viset idag och vi ska få tala om det åttonde ämnet i växthuset, nämligen heliga vanor. Och heliga vanor för ett heligt liv och att bevara det jag har vunnit och förmera det jag har. Ni ser på ert papper som ni har fått att det finns en bild på Ed Sheeran. Han är den som sjunger det numera just nu, kanske en av de mest spelade låtarna på radio, Bad Habits. Så första gången när jag hörde på den sången Bad Habits tänkte jag, jag vill inte lyssna på en sång om dåliga vanor. Vad är det här för så att säga, dålig musik som fyller mig? Men sen så läste jag om den här sången. Varför hade han skrivit den? Vad var hans tanke med Bad Habits? Och när jag hörde det, då ändrade mitt perspektiv väldigt mycket. Jag gick från att vara negativ till att bli den här sången. Det är en verkligt viktig påminnelse. För det han beskriver är att han hade fastnat i så många dåliga vanor. Särskilt på kvällarna så drogs han in i dåliga vanor. Och hela hans musikvideo bygger på att han ser ut i princip som en vampyr. Alltså någonting som är mörkt inom honom. Som fångar honom. Som gör att han sitter fast på alla möjliga sätt. Och han berättar själv att han skrev den här sången för att när han fick höra att han skulle bli pappa. Att hans hustru hade blivit gravid. Så sa han till sig själv, jag vill jämna ut de här dåliga vanorna, bli av med dem. Jag vill byta livsinriktning. Vilket han också på många sätt tydligen har gjort. Och därför är den här sången idag också en förebild på ett sätt för många människor. Vi kan också dra ut lärdomarna av den idag. För det jag vill få tala med dig om, det är det jag också skrivit på det här bladet för er som har det framför mig, att jag vill få återuppväcka längtan hos dig efter renhet och mening i en djupt ytlig tillvaro. Att återuppväcka längtan efter renhet och mening i en djupt ytlig tillvaro. Heliga vanor, vad handlar det om? Det handlar om att du ska få upptäcka hur den heliga andes liv för dig, för varje människa, ska kunna få befästas och växa sig starkare. Det värsta som skulle kunna vara det är att du gör framsteg så att säga. Du upptäcker nåden, Gud uppenbarar den för dig. Men du har gamla vanor som är så pass destruktiva att det goda som du får ta emot, till och med så att säga inmundiga, äta, ta till dig, kan inte stanna hos dig. Inte för att Gud inte är god, utan därför att saker i ditt liv tidigare har gjort dig som till ett såll som gör att det goda bara rinner ut. Den kristna historien, nu pratar vi upp till 2000 år tillbaka, har värdesatt och lärt sig olika heliga vanor. Alltså vanor som hör ihop med hur Gud har skapat dig och mig så att vi kan få leva i gemenskap med honom. När du upptäcker det här, att du förstår att du är inte en slump utan du är sammansatt med en intention och upptäcker hur du kan leva mer efter det här. Då kommer du att erfara mer av Herrens ständigt närvarande välsignelse för dig. Jag vill ganska översiktligt idag och också kortare eftersom att det är videoformat berätta om tre aspekter på heliga vanor. En hel helig handling, en helig rytm och en helig tanke. Och vi kastar oss i färd med den första, en helig handling. Gör något för någon annan. Är det så enkelt? Det här är en av de absolut mest basala heliga vanor som den heliga ande manar för oss. Jesus berättar att när vi besöker människor som är utsatta, då besöker vi Jesus Kristus själv. Jesus säger i ett av de största buden som man säger, det är att älska din nästa som dig själv. Vad betyder det här? Det betyder att Herren har skapat dig och mig, varje människa, att leva i gemenskap och i generositet för andra människor. I dagens evangelietext som ni fick läsa som var från Markus evangeliet kapitel 1, vers 21-38, så berättas det om att Petrus svärmor, Jesu tidiga lärjunge Petrus, hans svärmor är sjuk och i feber och Jesus kommer hem till dem efter en dag av arbete och han helar henne från hennes feber. Och så står det, och hon reste sig genast upp, febern lämnade henne och hon passade upp på dem. Alltså hon förberedde mat eller vad hon nu kan tänka svara. Jag kan ibland tänka på, hur hade det varit i våran tid? Om man hade varit febersjuk och sen blivit frisk,
hade vi velat koka en kopp te till henne, sätta henne i soffan och säga, men berätta nu, ja det var så förfärligt, jag hade feber i yrsel och det var hemskt och jag svettades och det var jobbigt. Alltså ibland så är det så att vi har fått en vana i att lyfta fram det negativa, det dåliga. Det har en plats, men den viktigare platsen, det är Kristi ord och löften. Och hon är en kvinna som, hon blir frisk och hon använder sitt helande för att göra gott. Så det betyder att en helig handling som ger den heliga andes vanor för ett heligt liv, det är att använda ditt helande för att välsigna någon annan människa. Inte för att komma ihåg det dåliga. En präst jag kände som har dött nu, han hade blivit kristen i vuxen ålder och vid något tillfälle, och det var andra som hade också frågat, så frågade jag honom, men hur var ditt liv innan du blev en kristen? Och han svarade alltid så här, det vill jag inte prata om. Det har jag lagt bakom mig. Nu lever jag med Herren. Och det pratade jag väldigt gärna om. Hans gamla historia, det dåliga som för honom var tidigare, det var borta och något nytt har kommit. Det nya är, använd ditt helande för att göra gott. Och jag har sagt till er, eller så på pappret här, lyft blicken och välj medvetet ett annat perspektiv. Välj medvetet att se på tillvaron, inte utifrån dina sår, utifrån vad Herren vill göra genom dig för andra människor. Ja, men du förstår inte hur illa jag har det, jag orkar inte. Du behöver inte förklara det här för mig, utan du behöver samtala med den helige ande. Men Herre, hur ska jag förstå mitt liv? Lita på att han är hos dig. Att du och han kan hitta en väg framåt. Han vet allting av det du behöver. Tala med honom om dina omständigheter. För det, och undersök vad ligger i det här löftet ifrån Gud. Och det finns en pil till höger på ett blad där det står två tips för vanor som man vill skapa. Det ena är att gör dem små och gör dem kända. Det vill säga, försök inte bli Moder Teresa på dag ett. Det är det ena. Och det andra är, berätta för dig själv eller för människor omkring dig att du vill upptäcka och lära dig att vara mer generös. Så att du får hjälp av att berätta om Guds goda löften för andra. Du får en så att säga positivt tryck på dig själv. Den andra vanan jag vill ta upp för ett heligt vana, för ett heligt liv, det är en helig rytm. Jag skriver till er, värdesätt en vilodag. Det står i Bibeln i dagens evangelietext. När det blev sabbat gick han, det vill säga Jesus, till synagogan. Han gjorde alltid det. Och nu vill inte jag säga gå till kyrkan varje söndag. Det är för enkelt. Det är inte det jag uttrycker här. Jag uttrycker någonting mycket djupare. Och vad är det? Det är att Bibeln berättar från i princip sida 1. Att människan är skapad för att arbeta i 6 dagar och ha vila i en 7:e dag. Varför då? Därför Gud gör så mot sig själv så att säga. Och han har skapat oss till sin avbild. Jag vet inte om det stämmer, men jag har fått höra att det var ett kommunistiskt land som försökte införa 10 dagars arbetsvecka för att kunna få ut mera. Alltså jobba 9 dagar och vara ledig en. Istället för att jobba 6 och vara ledig en. Och det fungerade inte alls. Det ligger någonting djupt biologiskt i oss. Jag är övertygad själv om att mycket av den negativa stress vi ser, inte all vill jag inte påstå, men mycket av den negativa stress och ångest och depression hör ihop med att vi inte längre har den gudagivna rytmen inom oss. Ja, den finns där, men den är begravd under andra så kallade måsten. Vi får heller inte hjälp ifrån samhället med stängda butiker på söndagar, utan både sportföreningar och alla möjliga saker har liksom igång alltid jämt. Och det gör att vi behöver upptäcka den kristna kallelsen, den världsliga kallelsen för alla människor egentligen, om vilodagen. Det viktigaste är att du har en dag i veckan. Om du säger, jag kan inte. Nej, men här finns det en del spännande frågor i samtalsgrupperna för er som är med i dem. Ta chansen och fundera på en av de frågorna som kommer att komma upp där. Och jag säger inte mer om det just nu, men det finns en viktig sådan. Jesus säger att sabbaten blev till för människan och inte människan för sabbaten. Sabbaten finns inte ledig vilans dag för att Gud vill att du ska göra det för hans skull. Nej, det är snarare så att den finns där för din skull. Vad händer om du inte vill ta till dig den? Ja, du får lida konsekvenserna av att bryta emot Herrens bud. Så är den dystra, enkla sanningen. Men hur kan det se ut då? Ja, det kan se ut på många sätt. En definition för vad en vilodag är, det är att avstå det nödvändiga och göra det livgivande. Avstå det nödvändiga och gör det livgivande.
Speciellt så kan det vara olika för olika människor. Men här ligger någonting mycket, mycket spännande. Och ni ser en bild på en person som drar ut kontakten. Jag tror att det är, där ligger det en stor hemlighet. Ställ de här frågorna till dig och din familj. Du är inte en slav under omständigheter du inte kan påverka. Vi kan alla påverka våra omständigheter, oftast mer än vi tror. Någonting annat spännande är det att det står i Hebreerbrevet 4:10. Att gå in i Guds vila är att vila ut från sitt verk, så som Gud vilade ut från sitt. Tänk om det så att ju mindre du gör, desto mer får du gjort. Tänk om det kan vara så. Det sista jag vill säga är att allt börjar med vila. Allt börjar med vila. Vad menar jag med det? Ja, i Bibeln är det så att dagen börjar med kvällen, inte med morgonen. Dagen börjar också med en söndag och inte med en måndag. Det här märker man fortfarande i kalendrar som finns i USA. Att veckan börjar med söndagen. Gud har konstruerat människan, hela universum, att dagen börjar med vila, sömn. Och sedan kommer arbete som ett utlopp av den nåd av vila som Herren har gett dig. Och när du finner den här sanningen, då kommer någonting nytt ta plats i ditt liv. Men jag ska vara ärlig och säga det som vi alla vet. Det kommer inte ske av sig självt. Du kommer inte få hjälp av samhällets normer eller samhällets veckorytm. Här behöver du, tillsammans med den helige ande, utforska din väg. Sådana är omständigheterna. Men fortfarande så är det glada budskapet sant och visst. Den tredje med den heliga vanan för ett heligt liv, det är den heliga tanken. Addera Guds tanken. Ni ser till höger en bild av det som kallas för Gudspartikeln eller Higgspartikeln. Menar den är av universums grundkomponenter som upptäcktes för några år sedan. Det är som allt liv utgår från, kan man säga. Det finns också en Guds tanke som allting utgår ifrån. I dagens evangelietext så läste vi: vad är detta? En ny undervisning med makt bakom orden. Jajamän, det är det. Finns en ny undervisning med makt bakom orden. En undervisning från Gud som har makt att förändra tankebyggnader till det starkare, till det positivare. Det finns en ekvation ni ser på ett blad, alltså x plus y är lika med x. XY så att säga, summan av de två. Men x plus y plus evighetssymbolen har jag lagt i, vad blir det? Det blir någonting helt annorlunda. Vad menar jag med detta? Jag vill att du ska addera Guds tanken till dina omständigheter. Och ni ser ett ord som där det står men Gud. Och på baksidan av predikobladet hittar ni en mängd bibelord jag har lagt samman för dig för din fördjupning. Kanske din dagliga läsning nästa vecka. Som är ett antal bibelöverställen som kommer att övertyga dig om sanningen i det jag säger. Men Gud. Men nu får ni bara ett exempel i den här predikan. I Saltaren 55 så står det: jag våndas i min oro. Jag får ingen ro. Mitt hjärta grips av ångest. Dödsskräck faller över mig. Jag darrar av fruktan. Jag överväldigas av fasa. Men jag ropar till Gud. Och Herren ska rädda mig. Guds tanken är att man lägger till men Gud. Försök inte förändra dina tankar. Försök inte tänka, jag ska inte tänka på det dåliga. Jag ska inte. Utan när du drabbas av modlösa tankar, vilket alla människor gör mer eller mindre, som säger, ja, men jag har ingen tilltro för morgondagen, men Gud han möter mig i morgondagen. Jag är en hopplöst förlorad syndare, men Gud har gjort mig till en förlåten syndare. Jag har inte mod för att reda ut den här situationen, men Gud kan vara med och vara kraften i det här. Jag kan inte förlåta, men Gud har förlåtit mig och han kan förlåta genom sitt ord den jag inte kan förlåta. Jag är i en depression, det finns inget ljus, men Gud kan vara min styrka när jag behöver hans ljus.
Jag har en dröm, jag kan inte se hur den ska bli verklig. Men Gud, han har en kallelse för mitt liv och han ska leda mig igenom det här. Vad det än gäller, så ser du den listan av bibelord jag har lagt upp som du gärna får fördjupa dig i, att det finns en Guds tanke, en helig vana som handlar om att addera Guds perspektiv på en omständighet. Försök inte förändra det inte du kan förändra, men låt han vara den han är. Och därför vill jag som avslutning om dagens växthus predikan, om heliga vanor för ett heligt liv, om att bevara det jag har vunnit och förmera det jag har, avsluta med att påminna dig om att djupast sett så är det just den helige andes heliga vanor i och för och genom dig. Det här är inte en predikan du fick ta dig i kragen även på det här området, utan bara upptäcka att han har välsignat dig med ett perspektiv med handlingar, med ett perspektiv på rytm och ett perspektiv på tankar. Hur han bygger sitt rike i och igenom dig. I dagens evangelietext så finns det också med att många, många människor letar efter Jesus. Och så säger han så här till lärjungarna: låt oss gå åt ett annat håll. Det är därför jag har gått ut, så att jag kan predika där också. Det vill säga, omständigheter pockade på honom. Behov, omätliga, outsinliga behov omkring honom. Men han hade lärt känna samma heliga ande, ja, han var ju ett med honom på ett sätt som inte vi är, som bor i dig. Och han vägleder dig genom dina omständigheter. Om och när du lägger ditt liv i Herrens hand, blir en kristen, tar emot den heliga ande som gåva, låter döpa dig och leva ett liv i gemenskap med honom. Och sedan låta han betjäna dig, hur märkligt den låter att Gud vill göra det för dig. Så att du byggs upp till ett mått av mognad där mycket mer av dig längtar efter ett heligt liv. Ett liv där du får återupptäcka längtan efter renhet och mening i en djupt ytlig tillvaro. Amen.